Axelpress i maskin. Och det här är en övning för axelmuskulaturen. Maskinen, ja, den kan se lite olika ut beroende på vilken typ du har. Men principen är att ha rak handled, få in armbågen under pressen och se till att du pressar lite framför kroppen. Om pressen är här bak, då bryter du i axeln och får lätt en ofördelaktig position i axeln för att lägga belastning på den. Så att försök alltid att vara framför kroppen i pressen när du kör. Ställ in stolstyrnan så att du får ungefär 90 grader i knäleden och att du har svanken i kontakt med ryggdynan. Spänn magen så att du har den här positionen hela tiden. Kom in under och lyft upp. Se till att ha axeln sänkt hela tiden, annars är det lätt att man lyfter upp med trapeziusmuskulaturen, utan håll axeln sänkt hela tiden trots att du pressar ut armen på rak led i armbågen. Där. Så fortsätt att sitta, pressa magen bakåt, det vill säga håll svanken i kontakt med ryggdynan. Och hela tiden är jag fokuserad på att hålla linjen med armbågen under pressen. Så, där har du axelpress i maskin.